Sundt åker vidare till Sundin, Sundin till Hilda Svensson, skottläge i mål. Ja, vilket avslut av Hilda Svensson, 3-0. Ja, där är hon sylvast med sina skott. Hon har ju ett otroligt bra handledsskott när hon får pucken. Hon får en extra sekund, det är det hon behöver i mitten där. Den sitter ju som en smäck. Men återtagandet av puck skulle jag prata ännu mer om i mitten. För där tycker jag att de fortfarande visar på att de har blivit mycket, mycket bättre. Här får ju Hilda Svensson tillfället och tiden i mitten. Men det bygger på att de vänder spelet i mittzon snabbt som bara den. Använder ju backen här som en skimmare högt upp.